Hej, Albert. Hej. Hur känns det nu efter dramat med Nils? Jo, det känns bra. Jag var ju särskilt orolig. Men det blev ju väldigt dramatiskt där ett tag. Ja, men jag gjorde som jag alltid gör i en stressad situation. Jag tog rollen som kungskobra och bara stirrade ner honom. Ja, och nu är det allt som vanligt igen. Och det är bra ju. Jag är så självklar som de är ju. Och jag är nog den som bäst kommer överens med regissören. Så det känns toppen. Ja, men vad bra. Lycka till idag då. Ja. Tack så mycket. Bra! Då sätter vi igång. Men Albert, vad gör du? Jag värmer upp. Jaha, just det, röstuppvärmning, ja. Bra, fortsätt. Jag måste hämta ett glas vatten. Vi tar en paus. Albert? Ja, hej! Hej! Kan vi få intervjua dig lite kort i pausen? Ja visst, jättegärna. Det går bra. Jo. Vi är väldigt nyfikna på ditt arbetssätt. Kan inte du berätta lite om det? Jaha, men jag jobbar med djuret. Det djuriska instinkter, djuriska uttryckssättet. Men djuren har ju mer mänskliga än oss. Vi krånglar ju mycket med vårt ord och vårt språk. Men med djuren så är ju rena känslor. En ren konst! Ja, okej. Okay. Ja, men det låter spännande. Men har du bestämt dig nu för att spela Romeo som en varg? Va? Ja, nej. Jag identifierar mig som en varg i mitt liv. Men Romeo är ju fortfarande en schimpans. Det är ju klockrent. Ja, okej. Okay. Men tror du inte att man blir lite förvirrad av det? Men Romeo kanske inte är en schimpans. Han kanske är ett annat djur. Jag undrar vilket är det? Okej, okay, många djur väljer på. Vänta, ni vet jag inte vad jag ska säga här. Men du har inte sagt någonting. Va? Jag måste hämta manus. Jo, det här. Jo då, mitt äde. Är mitt livs elände. Ja! Exakt så ska du göra. Jättebra! Exakt så ska du spela. Vad? Spelar du? Jag repeterar bara texten. Jag spelar inte. Jättebra! Fortsätt så!
Skitbra, Albert! Jaha, ska jag läsa ut riktigt som en helt vanlig människa utan spela? Ja! Testa! Pröva! Jaha, okej. Okay. Då läser jag ut riktigt som en helt vanlig människa. Jo då, mitt öde är mitt livs elände. Strålande! Men fast jättetråkigt, väl? Nej, inte alls. Men vad händer om jag spelar som en grizzlybjörn då? Nej! Nej, Annette! Vänta! Okej, vi tar en paus. Hej! Intensiv dag. Ja, men vissa klarar inte av sandkonst och starka känslor. Varför jag talar med männen bara? Folk är lite mesiga med det. Men som konstnär så vet jag att det ska vara läskigt. Det ska göra ont. Men du, hur ska Romeo gestaltas nu? Ja, det får vi se framöver. Det är en process. Man kan inte skynda sig fram till sånt. Man får fortsätta testa lite olika. Men grizzlybjörn kanske inte är en jättebra idé. Jag skojar bara lite mer bara. Romy kanske inte alls är en grizzlybjörn. Han kanske är en kameleont. Eller en flodhäst. Eller... Och en sengångare, det är ju inte sant. Eller en björn. Eller skitans. Eller gorilla. Eller en ödla. Eller en katt.